Hej! Jag har fått en stor kuk och jag sprutar sperma när jag sover. Det är ganska pinsamt. När jag vaknar har jag stånd. Det är jobbigt. Om man lägger på en kondom före man går och sover, är det en bra eller dålig idé? Eller finns det andra sätt att stoppa detta? Från en 14-åring. Hej 14-åring! Att man har stånd när man vaknar, det beror oftast på att man vaknar upp mitt i eller direkt efter en dröm. Och när man drömmer har man för det mesta stånd och det gäller oavsett vad man drömmer om. Man kan drömma om, ja, vad ska jag hitta på, att man äter pannkakor eller åker berg och, dalbana, och ändå så får man stånd. Ofta är man också kissnödig på morgonen och då känns ståndet extra mycket. Det går inte att göra något åt att man har stånd på morgonen. Kroppen bestämmer liksom det här själv. Du har säkert märkt att ståndet oftast går ner om du väntar en liten stund. Så du kan prova att ligga kvar lite i sängen innan du går upp. Fast det kan också vara så att man måste kissa först. Om du inte vill riskera att andra i familjen ska se att du har stånd kan du till exempel ta på dig ett par byxor först och sen gå till toaletten eller badrummet. När det gäller att det kommer sperma medan du sover beror det oftast på att pungen liksom har blivit full med sperma och därför tömmer sig av sig själv. Men det kan ändå också vara så att man har drömt om någonting upphetsande. Det där med att sätta på en kondom innan du lägger dig det är ingen större idé. För kondomen kommer ändå glida av när kuken är slak. Och Dessutom är det svårt att sätta på en kondom på kuken om den inte är hård. Så det enklaste tipset för att undvika att det kommer sperma när du sover det är att du onanerar till utlösning innan du somnar. Sen kan det hända ändå någon gång, men det är i alla fall mindre sannolikt att det händer.